må vara bland det sjukaste som har hänt. Alltså jag är, jag vet inte hur man ska förklara den här känslan. Jag är typ starstruck, jag är typ kan vi vlogga idag? Ja, det ska vi. Hallå mina finisar, jag hoppas allt är kanonra med er, för det är med mig i alla fall just idag. Eller alltså jag vet inte, det känns lite fel att börja med den här. Så, jag är nyduschad. Jag har inte duschat på flera dagar. Jag känner mig så skit. Men så här, jag vill tacka för all kärlek och fina kommentarer och alltså, ni är för underbara. Ni är för underbara helt enkelt. Men jag fick lite så här, hur ska vi ta det här? Mitt mående, har ni sett min senaste video eller liksom när jag pratade så där mycket, så vet ni att jag har haft det väldigt tufft under sistone. Jag har väl inte riktigt varit mig själv. Jag vet inte riktigt vad som har varit med mig, men någonting har varit med mig. Och jag tar en dag i taget. Jag fokuserar på det som gör mig glad, det som får mig att skratta. Och jag tänkte att ni ska få hänga med idag, för jag brukar alltid bli lite gladare. Jag tycker det är lite mer roligt att ha med er. Jag är fortfarande i Norge, ni känner inte igen bakgrunden. Jag är någon annanstans än hemma i Sverige, utan jag är kvar i Norge som jag precis sagt. Men jag tycker vi ska köra igång den här videon. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra idag. Jag är nyduschad, nyvaken, nyäten. Är ni nya på kanalen, glöm inte att prenumerera så är direkt med glädje från familjen. För med mig på Instagram och Snapchat och TV utanför den här YouTube-rutan, så tycker jag att vi ska köra igång med den här videon. Och jag har en liten donna som står pipa vid dörren, så jag tror att vi börjar med att gå ut. Jäkna, vad har jag sagt åt dig om att tugga på skor? Jag ser att du ligger och tuggar på skor. Hej gullunge, du är stöd. Varsågod. Gud, jag känner att jag inte var beredd på att det skulle vara så ljust ute. Men det har ju snöat i natt, eller det snöade ganska mycket i natt. Det var redan lite snö. Så att både jag och Jäkna blev skitglada. Jag bor för övrigt just nu, om jag ska försöka förklara det här, vart jag bor någonstans. Jag bor i den här stugan som tillhör en god vän till mig. Bra tjejen, duktig. Och det är nämligen så att jag bor på en gård med får. En fårgård. Heter det så? Jag har ingen aning. Dagens outfit. Jag går runt i tofflor, höga strumpor och den här oversa... Där kunde det gå till. min oversize-stickade tröja. Och nu är det nämligen som så att jag ser att det är mycket varmare idag ut än vad det var igår. För typ snön har börjat smälta på min bil. Men jag tänker som så att jag ska faktiskt hämta min mikrofon. För att idag ska jag nämligen podda. Det var ett jäkla bra tag sedan jag poddade. För att förra veckan, eller ja, de senaste veckorna, så har jag typ inte ens svarat på Tilia. Jag har ignorerat hennes meddelanden, jag har ignorerat hela omvärlden. Så idag ska jag faktiskt podda, skitkul! Ska jag vara sån som är sån, så blev jag faktiskt lite sugen på att åka på typ utflykt eller någonting när jag såg himlen precis. För att under de senaste dagarna har molntäcket varit väldigt, väldigt lågt. Så att jag har inte känt mig supertaggad på typ åka iväg, hitta på någonting. Men nu ser man ju faktiskt lite fjäll runt omkring. Det var ju lite trevligt. Är vi avsprungna och klara? Ska vi gå in? Här då. Varsågod. Kan fisråttan inte ta sig upp för trappen? Hej gumsan. Bjuder man över mig och Jäkna, då blir det snarare ett kaos där ni låter oss vara. För att Jäkna, hon är ju proffs på att stöka på golvet. Och jag är då proffs på att stöka till på borden. Eller på allt möjligt skit. Så jag tänkte att jag ska faktiskt försöka rigga nu på en gång allting med datorer inför inspelning utav podden. För att det kan vara bra att vara lite tid. Jag tror att Ottilia bara hinner podda på sin lunchrast eller något sånt där. Så att, ja, det blir väl bäst att göra bara på det sättet. Jag hoppas att ljudet blev bra, för jag satt ju först nere i typ vardagsrummet. Men ljudet blev så ekande, så jag satte mig hellre här uppe på typ sovloftet, eller vad man ska säga. För det här är nämligen min säng, där jag sover för tillfället. Jag har världens coolaste Coca-Cola
på oss lakan och skit. Så finns det en till extra säng där nere och ett till stort sovrum där nere. Jäkna, ska vi säga så här. Jag försökte ju leka så mycket med henne som möjligt innan jag började podda. För jag tänkte att hon skulle sova, sen gav jag henne tuggben. Jag kan säga att de sista typ 10 minuterna av podden, då... Ja, hon säger där. Jag vet inte vad jag har gjort, eller vad som är med den där hunden, men hon har för mycket energi. Det är ganska skönt att hon har börjat typ varva ner när hon märker att jag måste jobba. Men nu vill jag liksom inte resa mig härifrån, för då vet jag att då kommer hon... Hon reser sig upp också, för att hon ligger inte kvar ifall jag reser mig. Så jag tänkte att jag ska försöka sitta här och jobba en stund kanske. Även fast jag har typ, vad heter det? Sockerdricka i foten heter det. Min fot har somnat. Nähä, vad är det som inte går något bra då? Nu har jag varit duktig. Jag satte igång diskmaskinen. Jag lagade en macka. Jag har bytt om. Jag står och laddar för att gå ut. Jag måste försöka fota lite. Jag vet inte, jag skulle egentligen vilja dra upp drönaren. Men det blåser ganska mycket högt upp. Så jag vågar inte. Jag ska fota lite, inte berg, så vad heter det, naturbilder ovanifrån. Vi får se. Men jag ska gå ut och kolla lite, reka lite fotoplatser. Se hur det ser ut. Äta min macka. Nej, men alltså det är ju så fint. Och jag blir typ helt tårögd i själen. Alltså man blir ju lite till sig. Så fort det kommer snö så blir det liksom så här. Ser du kul hittat? Nej, men jag tror faktiskt att jag har hittat en spot här uppe som är ganska fin. För att man såg så otroligt mycket fjäll och liknande i bakgrunden. Som jag tror kan bli bra. Så det ser ut som att det inte blåser lika mycket där uppe längre. Men jag har ett stort molntäcke där uppe, där borta, som jag inte vill ha. Så jag vet inte. Svårt det här. Kom nu! Aj, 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 aj. Jag fryser skapligt om mina händer. Alltså det gör så jäkla ont. Ja, nej, jag har insett någonting. Förutom mina kalla händer. Jag är sämst på norska. Jag tänkte att jag skulle ta ut er, men jag sprang med min ena kamera och så sprang jag med ett nytt objektiv. Så stod jag och bytte ord på här, så man blev svinkall. Så jag tyckte det blev för mycket för att jag tog med vloggkameran. Men jag hoppas bilderna blev bra. Men när jag stod och fotade så kom det en bil. Och jag bara, men trevligt, en bil, ja, skitsamma. Bilen kör, parkerar, det är ju då grannen till den här stugan där jag bor. Och hon bara, vilken flink hund. Och sen bara, är det en sån där fårhund? Eller alltså, så, på norska, och jag, alltså ja, man fattar norska, men jag har problem med norska. Pratar de fort, jag bara, si, por favor. Eller vad säger man? Det enda jag kan på norska, det är inte drittsäck. Det är liksom. Nej, men det var en jättegullig gammal dam som jag pratade med lite. Jag försökte, men hon pratade lite fort, så jag hängde inte med på allt hon sa. Men jag är inne. Jag tänkte jag ska försöka städa lite, för jag skäms lite av att jag har stökat ner så jäkla mycket. Undrar om jag ska ta en kopp kaffe. Jag har inte druckit kaffe på fredag. Kan vi bara ta att klockan är strax efter 3? Alltså ser ni hur mörkt det är ute? Jag har i alla fall typ städat klart. Eller städat och städat. Jag har plockat klart. Vi har laddat in lite grejer på datorn. Så det har blivit lite fint. Jag ska plocka ur diskmaskinen. Jag började lite snabbt på det. Men sen så avbröt jag av någon dum anledning. Så det är klart. Eller kvar. Varför är det så mörkt för? Jag hade tänkt att jag skulle åka iväg och göra någonting kul. Men jag vet inte. Vad säger du, Ekna? Ska vi hitta på något kul? Där är hon. Alltså jag kan inte gå en meter utan att du springer efter mig. Hej, gullunge. Hej. Vad vill du? Vad vill du?
Hej, sen Tjolven. Är du hungrig? Är det det du vill? Vill du att du ska ha mat? Eller vill du... Vad vill du göra då? Du vill bara tugga på mig, det är därför du kom hit. Du vill bara tugga på mig, är det det enda jag räcker till för? Är det det? Jag hoppas. Förlåt mig då. Åh, vad skönt. Ska jag vara ärlig och säga någonting jag faktiskt har lite ångest över? Jag har bävat i flera veckor skulle jag faktiskt vilja säga. Jag måste åka ner till storstan för att byta däck. Och jag tycker det här är skitjobbigt, om jag ska vara ärlig. Alltså grejen är ju så här, jag ska göra en video då jag pratar med er om allt det här med typ min socialfobi som har växt sig starkare än vad den någonsin har varit. Att jag har börjat liksom... Grejen är så här att jag älskar att vara bland folk, men jag hatar att ta mig till folket. Så just nu håller jag på och liksom preppar för att faktiskt åka någonstans. Jag tycker det är skitjobbigt, faktiskt. Eller hur tjejen? Vi ska sitta och träna dig också. Ja, det ska vi. Jag trodde du ville säga någonting till kameran, ja. Jaha. Nej, men där är kameran. Kolla där. Där är kameran. Där. Där. Kolla, där är kameran. Där, varsågod. Ska vi visa hur mors du har blivit? Ska vi göra det? Lyder nu. För nu har vi kameran som kollar på. Okej? Okay. Skärp dig. Lill. Bra, vad duktig tjej. Kan vi... Sitt. Tass. Bra. Och sen nu är det svåraste av allt. Som vi har liksom jobbat på hur mycket som helst nu. Okej? Okay? Kan vi dansa? Bra! Duktig tjej, det kan ju. Va? Du har ju inte en kokosnöt. Nej, du har inte en kokosnöt. Va? Duktig tjej. Ja, du är duktig tjej. Hello. Hello. How are you doing? Good. Good. Leker. Så här snabbt kan det gå ibland. Jag har ingen aning vad vi ska göra. Jag har ingen aning på någonting. Men jag sätter på blinkhalsbandet på Jekna. Varsågod. Och vi ska åka iväg. Så, varsågod. Det är bara att hoppa in i bilen, hjärtat. Jump in. Här får du sitta, gumman. Kom. Hello. Oj. Det har ju kommit lite snö ändå. Fick du en kompis, hjärtat? Hej, Nalle. Hallå, gubben. Hej. Nu har jag så här absolut ingen aning om hur bra ni egentligen ser mig. Men det är... så sjukt stjärnklart bakom mig just nu. Och ni kan ju tyvärr inte se det eftersom dålig kamera. Skitsamma. Här om natten så var det sjukaste jäkla norrskenet över det här. Så att just nu jag får sån här vibe av att ikväll, eller i natt, så kommer det vara norrsken. Och jag blir så jäkla glad av det. Oj. Vad snäll du, hjärtat. Jag var inte bra när Nalle för någon valpen här såg. Hej, Nalle. Men alltså jag är typ fortfarande skakis. Så det är, jag vet inte ens hur jag ska förklara det här. Men om jag säger att en dröm har gått i uppfyllelse, så har väl en dröm gått i uppfyllelse. Så jag är så tantist. Men ni vet ju vilket stort jäkla Disney freak jag är. Alltså ni vet ju att jag har ju plöjt igenom hela jäkla Disney Plus. Och det har ju, jag har kollat alla Disney filmer jag, alltså jag har nördat ner mig. Och jag har ju börjat nörda ner mig på en ny nivå. Alltså grejen är så här att här i Norge, nu har jag jäkna som springer och busar runt mina fötter. Men ni vet Frozen, alltså Frozen filmen alltså Frost då på svenska. Ni vet renen, liksom Sven och Sven, alltså ägaren Sven och Sven. Jag har precis sett den renen som Disney har skapat efter Sven. Alltså men det här är helt bisarrt. Alltså fattar ni att Disney har varit där jag var idag för att kolla hur en ren rör sig, hur liksom den fungerar eller vad man nu ska säga, för att kunna göra Sven i Frozen filmerna. Nej, men det här är helt bizarrt. Alltså det här är helt sjukt. Men grejen var att det var ju så otroligt mörkt nu när vi var iväg, så jag hade inte möjlighet att filma och allt sånt där. Jag försökte ju filma, men det var mörkt. Så jag tänker så här att nästa gång jag kommer hit, för nu har jag en anledning att komma tillbaka. Och hej gubben. Då ska jag ta med er dit och då ska ni få träffa liksom renen och liksom karaktären som liksom Sven är skapad efter. Alltså det här är så jävla ball. Det är skitkul. Jag tycker det är svinroligt. Men okej,
Min Disney är inte bara för barn, okej? Okay? Kan vi bara acceptera det? Men vi håller på att laga mat, eller jag håller inte på att laga mat. Jag ska inte ta åt mig någonting av det här. Men vi ska äta lite käk. Vi ska väl sätta på något Frozen. Vad mysa helt enkelt. Kanske blir tända och brasa. Inte fasen vet jag. Jag är bara exalterad över det här. Men jag hoppas att ni tyckte det varit lite roligt att följa med idag. I sådana fall får ni jättegärna tumma upp den här videon, så blir jag super super glad. Är ni nya på kanalen, glöm inte att trycka på prenumerera, så blir jag super super glad. Följ med mig på Instagram och Snapchat, så ser vad jag gör utanför den här YouTube-rutan. Tryck på plingklockan för att få notiser när jag lägger upp videos och liknande, för jag vet att det är otroligt många av er som missar mina videos. Skittråkigt rent och talat för mig, för att jag vill ju kunna nå ut till er helt enkelt. Och det är väl jättetråkigt ifall ni bara missar mina videos. Men det tycker jag att jag pratar alldeles för mycket. Jag hoppas att jag får en fortsatt underbar dag. Och tills vi ses nästa gång, glöm nog inte, var dig själv, älskar dig själv alltid. Och glöm inte att life is good, för life is good. Även fast det ibland inte riktigt känns så. Puss, love you, bye. Vad ska vi äta för middag?